Så skottläge utifrån, men då blir det... Det här försöket och då kommer 1-0. Redan i tredje minuten som Köpenhamn tar ledningen. På vägen fram, svårt för Pettersson i mål. Han hamnar ju inte vid stånd. Vi får se hur mycket speltid. Oj, här bjuder man på den här bollen. Och kan se på att göra av det. Man gör 2-0. 54 landskamper för Norge, Elionossi. In med bollen här och den där är bra slagen. Och då kan Elfsborg reducera. Över Gravara. Väldigt fri blev han där. Så var ju Mattsson med hörnan här. Den är bra och den är mål. Han är på den Pettersson men kan inte hålla den ute. Du ser att det är både Elionossi och... Oj, det är en tuff smäll. Det där gillar de inte. Baidoo kliver in med en rejäl propp. Och Claesson är rejält uppjagad. Ah, det är en tuff smäll det där. Gult kort. Ajouri stör den sen i djupet. Får också bollen. Inspelet här upp. Nicken är bra och då kommer 4-1. Han smyger in mellan Baldursson och Jägbe. Claessons 4-1 mål. Här och kanske det där avslutet är bra. Det är riktigt bra. Det är 2-4. Det är ett jättefint avslut. Johan Larsson med frisparken här. Ja, bra slagen och det är mål. Titta. Ja. Med FCK Panna. Med Kevin Dix som är olycklig. Oj, hur går det här? Hur går det här? Elfsborg kvitterar. Abdoulaye jagar till sig bollen. Han tar en lång löpning här. Abdoulaye. Han tycker väl att den passningen är lite oschysst. Som han får från Kevin Dix. Men kvitterat är det. Sparken kommer här mot bortre delen. Den är bra. Det är stolpen och returen och det är mål. Lackar han ju in den där öppna målet. Det är Vavro som når högst.